över Kanada. Redan flera timmar innan finalmatchen kom de första supportrarna till tyfonhallen i Åbo. Några tog för säkerhets skull ut segern i förskott. Många svenskar hade rest till Finland för att se finalmatchen mellan Sverige och Sovjetunionen. De som inte hade biljetter fick på svarta börsen betala ända upp till 700 kronor för en läktarplats. I matchen får Sverige en drömstart. 1-0 till Sverige genom Jonas Bergqvist efter 2:30 i den första perioden. Just nu är Sverige världsmästare och de svenska supportrarna vädrar morgonluft. Men drygt 7 minuter senare tar den svenska glädjen slut när Alexander Semak reducerar till 1-1. Och just nu är Sverige bara silvermedaljörer. Efter en mycket nervös och spännande match är ställningen fortfarande 1-1 när det bara är drygt 10 minuter kvar av matchen. Men då avgör som så många gånger för Mats Sundin. 2-1 till Sverige. Mats Sundin är alltså matchhjälte än en gång. De sista sekunderna blir rena nervkriget, men när slutsignalen ljuder förbyts spänning i glädje. Sverige har slagit Sovjet och är världsmästare i ishockey. Ja, det är helt fantastiskt. Vi går igenom VM-turneringen helt obesegrade. Det är knappt man fattar att det är sant. Det svenska laget fortsätter att fira guldet hela kvällen. Mest firade är förstås Mats Sundin. Jag vet inte gott förklara. Det är flyt i den här turneringen. Vår femma funkar otroligt bra med Bengt Åke och Janne Viktorsson. Det var våran turnering, den här turneringen. Och vi har gått igenom obesegrade och det är helt otroligt. Det är ofattbart. Man fattar inte sanning. Du är lycklig? Ja, jag är lycklig. Det här är så här lyckad var det i mitt liv. Det är otroligt. Det är det bästa som någonsin hänt. Här ser svensk för rapport i Åbo. Slut.